den här början på den här videon och pratar engelska. Vi har en del internationella följare. Och idag ska vi göra en fluffy slime challenge som Hade ska berätta mer om. Och jag tänker jag tar det på engelska så att de som börjar kolla nu också hänger med vad det ska göra. Så, hi everyone, this is the Rainhouse family. Today we're gonna do a fluffy slime challenge. Yeah. Yay! Yay! And we're gonna do a gigantic. Massa sånt här. We have a lots of ingredients. And we're gonna make it with some music. So everything we're gonna do is put everything down in this bucket. And we're gonna write the description, write the recipe in the description so you can translate it to your country, to your language. Excuse me for my bad English, but we do it okay. So I'm Jennifer, and this is Hailey, and Chloe, and Robin. So say hi everyone! Hi everyone! Hi! And now we're gonna take this in Swedish, so our Swedish listeners and Swedish audience will understand what we're saying. So up to Hailey to speak Swedish. Berätta du vad vi ska göra. Vi ska hälla i raklödder snart. Raklödder. Först ska vi hälla i lim. Först ska vi hälla i lim. Men det kan vi ta sen, du kan bara berätta vad det ska bli. Vi ska göra fluffy slime. Vi ska göra fluffy slime. Vi ska göra en stor, gigantisk fluffy slime i den här baljan. Så vi kommer ha raklödder, vi har lim och vi har linsvätska. Men och så har vi lotion med. So we have foam, shea foam, we have lotion, and we have what do you call lim glue? Wood glue. Do you say wood glue? Vad kallar man det här då? Och sen har vi ju steril linsvätska. Är det sterilaste? Är det vi skulle ha? Saltlösningssteriliter. Salty water. We don't know, but we will write in the description, and hopefully in your country you can find what you need for this challenge. But let's start! Ska vi starta? Ja! 1, 2, 3, nu kör vi! Hej alla kompisar! Fick vi ihop det någon gång eller? Ja, alltså jag tycker det. Om man kollar på det så här så är det ju verkligen slime. Rosa slime. Som ni ser har jag bytt kläder. Hailey har inga kläder på sig och Chloe hon har samma. Det var ganska kladdigt och när man gör det här med barn så... Alltså tips är att täcka golvet. Tips att täcka golvet och tips är att... Var på gräsmattan. Ja men typ. Nu regnar det ute. Det inte var ute med sig. Men alltså, kan inte du ta kameran Robin? Our international audience followers. This is quite messy. As you can see, it's slime. It's pink slime. Jag älskar pink slime. It's pink slime, but
It's with horses, shaggy horses is so yeah, shaggy horses. And you can see I have other clothes and Haley doesn't have any clothes, and that's because it's quite messy. But it's quite fun and really fun, and it's quite big, and I don't think if it's perfect. Alltså vad tror du Haley? Är det här perfekt eller är det liksom lite så här? Det är ju väldigt lossnar ju från händerna, så att så sätt är det ju bra. Ja, men det blöter man fast man är jättebra, men jag tyckte det var jättebra. Kom Chloe! Hur roligt har det varit? 1-20. Det här var väldigt, väldigt kul, väldigt, väldigt kladdigt. Man får inte vara rädd för att det ska vara kletigt och att det kommer lite i hår och kläder och sådär. Man får ha oömma kläder på sig. Haley, what do you think? What should we rate this? Is it funny? Is it cool? Ja, Yes, it's really funny but it's quite messy. Alltså jag förstår ju inte så mycket på det språket du pratar. No, Haley doesn't understand English but she's learning, so that's why we talk English as well, and because we have international followers. But we're gonna end this video now. Vi kommer avsluta filmen nu. Och vi säger som vi alltid gör. Vi säger as we always do. Mamma, när jag säger 3 då får du börja. Ja, 1, 2, 3. Tack och hej! Leverpastej! Säg det på engelska med. Thank you for watching this, and don't forget to put your thumbs up and comment below which country you're from. And nice to see you. We'll see you soon again. Bye bye! Chloe, can you say bye bye? Bye bye! Och kolla in i kameran och säg bye bye och vinka. Bye bye! Bye bye! See you soon! See you soon! Kan vi få alla tacka leverpastej på engelska idag? Thanks and goodbye! Bye bye! Leverpastej. Bye bye! Thank you, goodbye! Leverpastej! Don't forget to subscribe! Bye! Bye bye! Bye bye!